It's beginning to look a lot like Christmas everywhere I go. Fan, jag glömde nycklarna. Vi börjar om. Everywhere I go. It's beginning to look a lot like Christmas. Alltså, nu är det dags. Jag glömde telefonen. Jag har ju den. Ja. Häng med. Här är vi utanför Dollar Store. En gång om året så är det dags att spela. Nej, vänta nu, jag börjar om. Nu är vi här utanför Dollar Store. Det är en liten tradition att spela in en video här inne varje år där vi ska hitta julklappstips under 100 spänn. Jag ska hjälpa er att köpa julklappar till era familjer och vänner utan att bli fattiga. Häng med. Såna här boxar är så jävla standard att köpa. Jag köpte till mamma och pappa förra året, tror jag. Vi hoppar det år. Vi går upp en level. Häng med. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere I go. Aldrig glömma när mina föräldrar köpte en sån här till mig. Jag vet inte om det var julklapp eller när jag fyllde år. Först så trodde jag att det var en dator, för den var mycket större, så trodde jag att det var en laptop. Men det var det inte, utan det var ett sminkset. Och jag grät. Jag blev så jävla lycklig. Det här var det bästa jag visste när jag var liten. Helt jävla fantastiskt. Jag behöver hitta någonting till mamma, pappa, Jore, Jannike, Alex, Lovelia, Joel. Alltså, det är typ de. Jag har inga kompisar liksom. Alltså, det är typ samma grejer som förra året. De har liksom lagt in det på lagret, väntat ett år, sen har de bara plockat ut det som inte blev sålt från förra året. Oh my god, vad smart. Eller vadå? Nej, det var inget speciellt. Jag tänkte helt fel. It's beginning to look a lot like. Nej, fan. Vad inte meningen. Alltså, jag ska köpa så mycket julklappar i år. Så att vi tar hela på. Åh, mitt knä. Jag har ju så jävla mycket vänner jag ska köpa julklappar till. Jag har inga kompisar liksom. Nej, men gud. Lost. Jag tänker att vi kör, det är ingen julklapp, men den kan få stå på kontoret, tänkte jag. Den här är finare, den tar vi. Fin! Jag döper han till Tomten. Ja, Lovelia ska ju baka, tänkte jag någon dag. Då kan man ha den här. Den blir jättebra, hon kommer nog gilla den. Någon som vill ha mig under sin gran? De här var fina ändå, eller? Men jag har typ 70 jultröjor som jag beställt som är på väg hem. Too late to be good. 2020. Naughty. Nice. Tried my best. Vi skiter de här. Fan, jag nackspärr alltså. Slow-mo på det. Mamma har ju precis flyttat och de renoverar sin lägenhet. Jag tycker den här var fin. Kanske man ska ringa henne och fråga om hon vill ha en sån. Men då blir det ingen julklapp. Men jag vet inte om den kommer passa in där. Fan!
de här var fina. Men de kostar 190 spänn. Det var ju inte en julklapp. Det var ju inte en julklapp under 100 kronor. Om vi gör ett hål här, kan du gräva ner mig då? Åh, jag vill ju verkligen göra det. Där har ni ett bra tips, kolla. Ryggsäckar för 40 spänn. Kolla vad så, alltså, vem fan är det som skriker? Kan du få tyst på den unge eller? Stackarn. Jättefina ryggsäckar för 40 kronor. Det här är ett bra tips om ni har typ barn i släkten. Kolla den här. Snygg va? Nu kommer inte jag köpa den här. För jag ska hitta något annat till Ovelia. Men, jävligt bra tips. Ja, det här är jättekul, jag kommer Lovelia älska. Fast food för 40 kronor, då är det så här matleksaker. Hon älskar det här. Det här var fan billigt, 40 spänn. Ka-ching. Det är en barnvagn, kostar 80 spänn. Den här kommer gå sönder så fort vi monterar upp den. Joel, den här kostar 70 spänn. Vilken väljer du nu? Är det sant? Eller hur? Jag håller fan med alltså. Det är så jävla ont i ryggen. 24 fantastiska böcker. Nu kostar den här 120 spänn, men det här är ett jävligt bra tips. Det är 24 små böcker som du knappt kan läsa. Jag har ingen att läsa för. Det här är jävligt bra. Är den här för liten för dig? Nej. Oh my god, den här ska Gina på sig. Det här är en storlek L. Jag tror fortfarande Gina är lite för tjock för den här. Gud vad kul. Finns en XL eller XXL kanske? 3XL kanske? Vi testar den här. Det här är en bra tips om du har djur. Du vill spajsa till. Jag menar, om du vill spexa till det lite. 70 spänn, den här köper vi. Kolla här hörni. Den. Det här är bra tips till alla djurvänner där ute. Du kan köpa hundkalle, eller djur, eller jul. Du kan köpa julkalendrar till dina barn, till dina djur. För helvete. Du kan köpa julkalendrar till dina djur. Nu kan inte jag köpa det här till Gino för att han blir jättedålig i magen av kyckling. Men 40 spänn, det är ett bra tips. Snygg jävla kurva sa. Gino älskar såna här leksaker. Jag precis köpte en ny, men jag tänker att han kan väl få någon i julklapp. Den här kanske. Jag tycker det här är så kul med julleksaker och sånt. Oh, det finns ju massa här borta ju. Fuck Trump. Ja! Det här är jättebra. Matskål som är hopfällbar. Det här är skitbra när man är ute på språng med hunden. Jag hade en sån här för Gino förut. Jag tappade bort den. Så 20 spänn. Jag köper en sån. Till vatten tänker jag. Ska vi köpa en pose? Ja, precis fyllt 25. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere I go. Ah, med finger. Ah. Välkomna till dagens avsnitt av 100 kronor, julklapp under 100 kronor på Dollar Store. Jag ska berätta för er. Vi hittar inte ett jävla skit. Oj, jag kan inte ta upp den. Jag tänkte om Lovelia skulle den ha. Jo, men det här kan hon ha. Hon kommer ju växa i den. Det är en noshörnings morgonrock. Och då kan vi göra våra danser i badrummet ihop. Vad kostar den? 140. Det är lite över vår budget. Men det funkar för den här gången. Jag ska köpa skitfula lakan till min lillebror julklapp. Jag ska ta någon fula till som finns. Vill du sova med en panter eller vill du sova med en älg? Du får välja själv. Eller traktor kanske. Jag ska bara se vilka som finns. Du köper de här till honom. Sverige. Go, go, go. Alle, alle, alle. Go, go, go. Jättekul. Vilken var fulast då? Eller typ den här. En jävla påfågel. Okej, vi köper någon. Nu kostar de 150 spänn, men det är så jävla roligt så att jag kommer faktiskt köpa det. Vilken ska vi ha, Joel? Vilken tycker du? Ska du köpa blommorna? Eller typ de här? Det är så jävla fult vi tar den. Mormor kom förbi och lämnade lite sängkläder.
Jättekul. Eller ska jag köpa svenska flaggan? Här är ju rolig också. Jättebarnslig. Jag tror inte han kommer fatta mig att köpa blommorna. Vi köper den svenska flaggan för pappa kommer bara, åh fy fan, du måste ha Kroatien. Men det känns inte som att det är lika kul. Hjälp. Jag köper den med traktorer på. Det kommer han ändå fatta att det är ett skämt. Varsågod brorsan. Eller? Ja, exakt. Vi köper såna här tofflor. Det här är standard. 50 kronor. Mamma älskar såna här. Men vadå, är det one size på de här eller? Hon kommer bara, du är helt jävla sjuk i huvudet. Här. Alltså fan vad fula. Vi köper de här. Oj. Nej hörni, de här var skitfula. Men kolla, den här kommer inte hålla. Alltså kolla. Ja men den här är i väskan. Oj, ja. Spillde ut kaffet. Mikaela! Oh, she's stealing! She's stealing! Hon snor! Här har jag hittat ett par glajer till farsan. De kostar... Oj, det står inte. Men allt här kostar 10-20 kronor. Och det man öppnar öl med de här, då kan han ha på sig dem. Och så kan han bara... Två samtidigt. Det är en julklapp till mig själv. Sugrör rostfritt med borste. Då slipper man köra på plastsugrör, kan man ha de här hemma och bjuda på och sen slänger man in dem i disken och sen kan man återanvända dem. 20 spänn! Kaching! Hörrni, glassugrör heter jag nu. 20 spänn! Jag kommer nog använda dem, men bra tips! Jag ska köpa skitfula gardiner till pappa. Och sen nästa gång jag åker dit så ska jag hänga upp de här. Och så får vi se om man säger någonting, men han är ju så himla snäll så han kommer ju bara jättefint och sen kommer han liksom gråta inombords. Och jag kommer köpa en längd med katter och sen kommer jag typ köpa en längd med något annat. Flamingo. Jag tror att vi kan hitta fulare. Ska se här. Nej men vi tar två likadana. Eller? Jag får beslutsångest på sånt här. Här. De här två blandar vi. Det värsta är att han kommer tycka att den här är fin. Och gullig. Det här blir skitbra. Hörrni, det här är bra julklappstips, kolla. Kuddar vet jag att när jag hade mitt egna rum hemma, 70 spänn, då vill jag alltid göra om. Och då kan man köpa såna här kuddar. Och så kan man liksom lägga dem i sängen. Det är faktiskt nice. Jättebra julklappstips. Ska jag hoppa i? Jag kommer slå ihjäl mig. Dörrmatta, 40 spänn. Jag vet inte vem det är som ska få den julklapp. Du kan få en julklapp, Mikis. Det här var fint. Då kan man ha dem hemma så här. Får några fina ljus i. Typ sådär. Vackert. Jag måste bara bestämma mig. Så här. De två köper vi. Julklapp till mig själv. Det här är ingen julklapp men det är bra tips. Dollar Store har julkulor. Hela den här kostar 150 spänn. Det är faktiskt bra. De här små kostar 20 till exempel. Här. 30 spänn. Jag tycker de här var fina. Köp men så många så att den blir stor. Ja. Jag vill att den ska vara så här stor. Det är två där i alla fall. Det är två här, 5, 9. Vi köper 10 stycken så bygger vi upp den så här och så lägger vi den i fönstret på kontoret. Fint. 20 spänn styck. Jag älskar sån här skit. Det är också fint att köpa julklapp till någon som tycker om inredning. Och kostar liksom 10 spänn. Den ska jag köpa. Till någon. Den här var fin. Det kan mamma ha hemma på balkongen eller något. Det här hörni, jättebra julklappstips. Vi har kommit till kassan hörni. Det var det jag hittade. Nu är det dags att betala så ska vi se vad det hamnar på. Skitväder! Usch! Sådär då! 1447 kronor senare. Vi snackar i bilen. Jag ska bara dubbelkolla och se så det verkligen stämde. Vad sa jag? 1447. 1447 kronor! Magiskt hörni! Fick jag ändå en del utklappar till mamma och till pappa. Och min bror och lite till mig själv. Fick ändå ihop en del.
Jag hoppas att ni blev inspirerade till billiga julklappar som ändå kan vara bra. Nu åker vi hem. Tack för att ni var med idag. Hej då!